Hallå Anna! Hej! Vi är färdiga med första besöket här på Optimumkliniken. Hur kom det sig att du sökte till oss? Jag har haft ont i höften i flera år. Helt enkelt. Och inte kunnat sova på nätterna på grund av smärta på sistone. Vad har de sagt om höften? Vad är det för problem? Ja, men att det är artros på grund av en olycka för flera år sedan i grund och botten. Och sen att jag har haft vätska i höftböjan. Som här, ja, typ så. Precis. Ja. Och vad har du haft för symptom mer exakt? Jag har inte kunnat ta ut stegen när jag har promenerat. Och det har gjort ont. Jag har bara kunnat sova på vänster sida när jag sover. Jag kan inte föra ut benet rakt ut åt sidan. Det summerar nog ganska bra. Ja, just det. Och har du försökt göra någonting åt det? Ja, men jag har innan du kom hit menar jag. Ja, jag har gått till naprapat och varit hos fysioterapeut. Och sen varit hos ortopeden och fått även kortisonspruta. Både in i höften och in i iliopsoas. Ja. Och det hjälpte, men jag känner ju att det ligger någonting där i grund och botten och gror fortfarande. Ja, just det. Och fortfarande hade du problem att sträcka benet exempelvis när du gick? Och så. Ja, och jag har ju haltat egentligen. Ja, just det. Och nu har vi ju kört här, vi har ju kört ett dubbelpass i och med att det kommer från långväga då, så ett dubbelbesök. Och vad har vi gjort tycker du? Ja, men, alltså det har ju varit ganska små, ganska många små övningar. I början kändes det som lite hokus pokus, men bara det gjorde att det släppte. Ja, vi gjorde lite behandling för det. Det var behandling, precis. Ja. Och sen väldigt små övningar som har gjort att jag direkt har känt att nej, nu känns det mer belastad och så gjorde vi en övning till och så, nu funkar det att gå, nu känns det vanligt. Och nu kan jag egentligen ta en promenad utan att det känns av i höften. Ja, just det. Så när du kom hit och gick så kände du då alltså att? Ja, då kände jag ju att jag inte kunde ta ut steget, att jag fortfarande haltar. Det är lite så här haltande gång. Det är någonting som knogar däremellan. Och jag har alltid trott att det är artrosen. Men jag inser att det är ju så mycket mer där kring som faktiskt har släppt. Ja. Och nu kändes det när du gick? Ja, men nu känns det bra. Eller ja, det är någonting jag fortfarande där. Men det här steget som jag inte kunde ta förut, det är ju fantastiskt att kunna ta. Ja, just det. Och gjorde det ont nu när du gick? Och så där? För det kändes... Nej. Alltså nej. Inte det heller? Inte det heller, nej. Ja, men det är underbart. Ja. Och det är bara första besöket. Nu ska du få övningar som du fortsätter. Ja. De här övningarna hemma. Och sen så ska vi följa upp dig sen. Trevligt. Underbart. Tack så mycket. Tack.